snarare. Vi ska hugga av den här på, ja, så snabbt det går det här också. Simulera ett träd som står upp helt enkelt. Jag ska börja på den här sidan så. Ska vi se. Gör du starten eller jag? Ja, du kan köra den för att det gick så professionellt och bra när du gjorde det. Ja, ja. Då är det 3, 2, 1, go! Vi hörde också Hans-Ove Hansson där som instruerade och sa gör det och gör det. Hör man det när du är mitt uppe i en tävling? Lägger man märke till det då i instruktionerna? Ja, nu hörde man så. Ja, nu ja. Men i vanliga fall? Nej, det är väl... Det är mycket folk som jublar och sen är man så fokuserad så man kopplar bort allt annat. Ja, men det är klart. När du blir seniorvärldsmästare, kommer du tillbaka till oss då? Ja, det gör jag. Det gör du. Ja.